Nu kommer Håkan Sjöstrand här, ja, smygandes från hörnet. Hej Håkan, välkommen hit. Alla förstås är på det nu efter det beskedet som vi fick alldeles nyss att Zlatan Ibrahimovic kommer att avsluta sin landslagskarriär efter EM. Ett, visste du om det? Två, vad betyder det här beskedet för svensk fotboll i stort? Första, om jag visste om det. Ja, jag visste om det. Och kopplat till det så är det naturligtvis den dealen vi har, om jag säger så först, är att han ska vinna sin sista match han spelar i landslaget. Och det har vi några stycken till som gör sin sista här. Betydelsen, ja, det tror vi alla, liksom, den är svår att sätta ord på så här just nu. Då. Så vi hoppas ju att vi ändå har det bästa framför oss. Mitt bästa minne av Zlatan hoppas jag har framför mig här ändå. Men betydelsen, det blir naturligtvis ett enormt tomrum på olika sätt. Men där måste vi ta och bygga det nya. Och då får vi nog inte gå ner och leta det nya Zlatan. För han är unik i sitt sätt och det han har gjort. Utan vi måste hitta ett annat sätt att se på det. Och förhoppningsvis så, och det ser vi, har ju hans betydelse har ju inspirerat många att hitta till fotbollen på olika sätt. Då. Så, men, Kommer ni att... vad du vet, har någon nytta av användning för Zlatan Ibrahimovic nu efter att han har ni pratat om det? Kommer han att vara förbundet till tjänst på någon mens? Vi har en jättebra dialog och det är så vad ska jag säga, hans stolthet att få representera Sverige och spela för Sverige är ju enorm. Och när man ser honom och för fansen och vad det betyder för honom. Så på något sätt så är jag övertygad om att vi hittar former för hur han ändå kan finnas med. Men någonstans han har mycket kvar ändå att göra fotbollsmässigt, även om det inte är i jag förstår det också att man tänker så här, men nu har vi fått beskedet och vi står ju här och nu och det är inte så konstigt att frågorna ställs. Vad tänkte du på? Hur kommer ni avtacka honom? Det är någonstans, det har vi tid för framöver. Så på vilket sätt och så vidare. Så det kommer framöver. Men nu hoppas vi antingen, vi hoppas att vi vinner den sista matchen då. Och annars finns det tid för att planera sånt efteråt där också. Får jag bara fråga då, om vi bara tittar framåt, sen ska vi koncentrera oss på Belgien-matchen, jag lovar. Har Jan Andersson fått veta att läget är som det är och vad tror du att det här betyder för honom när han nu ska starta upp sin förbundskapten efter den här sommaren? Jättetråkigt, men det får Janne svara på liksom, runt omkring hur men han har känner. Du meddelat honom vad som gäller? Janne vet nu om vad som gäller. Nu ja, men han, ja det är många som vet om det. Ja. Så det ja, men så. Han har inte fått veta det innan alltså. Nej, han får jobba och det har varit olika scenarier naturligtvis och Janne får planera nu för utifrån de här förutsättningarna. Ja, du vet vad jag tycker så blanda inte in mig i det. Nej, vi håller dig på ett tag. Tack så mycket för att du ville komma hit. Det finns några minuter kvar till innan träningen stänger. Vi hoppas då att det inte blir sista landskampen imorgon för honom och många andra. Det hoppas vi. Det hoppas vi också. Tack så mycket för hjälpen. Tack.